Hallå? Hallå, hör du mig? Är du vaken? Ett, ett, två. Hej, jag heter Isabelle. Jag har en medvetslös person här. Nej, jag kan inte väcka honom. Nej, han andas inte normalt. Ja, Andra Långgatan 2 i Göteborg. Ja, jag kan hjärt-lungräddning. Ja, jag sätter det på högtalare. Tack. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 1. 2. Tänk på din egen säkerhet innan du hjälper någon annan. Skaka personen försiktigt och försök få kontakt. Hallå? Hallå? Hör du mig? Om du inte får kontakt, kontrollera andningen. Lägg en hand på pannan, två fingrar under hakspetsen. Öppna luftvägen genom att lyfta hakan och böja huvudet bakåt. Se om bröstkorgen höjer och sänker sig regelbundet. Lyssna efter normala andningsljud och känn efter normal andning mot din kind. Om personen andas onormalt eller inte alls, larma 112. 112. Tala om vad som har hänt och vart du befinner dig någonstans. Sätt telefonen på högtalarläge. Ställ dig nära personen. Lägg ena handens handlov mitt på bröstkorgen. Lägg den andra handen ovanpå. Luta dig framåt så att du har axlarna rakt ovanför dina händer. Tryck ner bröstkorgen med raka armar 5-6 cm. Det bästa är om personen kan ligga på ett hårt underlag. Gör 30 kompressioner i en takt av 100-120 tryck per minut. Samtidigt som du räknar högt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Släpp upp bröstkorgen mellan kompressionerna, men behåll hudkontakten. Gör sedan två inblåsningar. Öppna luftvägen genom att lägga en hand på pannan, två fingrar under hakspetsen, lyfta hakan och böja huvudet bakåt. Täpp till personens näsa med tumme och pekfinger. Gapa stort och slut dina läppar kring personens mun. Lås så att bröstkorgen höjer sig. Växla mellan 30 kompressioner och två inblåsningar.
tills dess att personen visar livstecken. Eller någon annan kommer och tar över. Eller tills du verkligen inte orkar mer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio, elva, tolv, tretton, fjorton, femton, sexton, sjutton, arton, nitton, tjugo, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. En, två.